Nästa. Nästa kom. Nästa är styrbord, J-punkt, bortre udden på den ön tvärs, kurs 073, styrmärke gula fyren klockan 2. Farligheter utanför den udden. J-punkt, den där udden tvärs, farligheter bortom och kommer till styrmärke på fyren. Styrmärke fyren klockan 2, korrekt. Ja. På J-punkt kom styrbord till kurs 073, styrmärke den fyren. Kommer till styrmärke den där fyren. Kurs, styrmärke an. Rätt tro. Nästa. Nästa kom. Nästa. Påtår. Serveras mittskepp. Gud vad trevligt. Skål. Skål. Nästa. Vänta lite. Vänta. Nästa kom. Nästa i styrbord. J-punkt. Den udden tvärs. Styrmärke sundet hiton fyren en femma. Inga farligheter. Fart i sundet 5 knop.